Välkomna till geovloggen. Här står jag vid Bråtholms sluss där vårt äventyr för dagen börjar. Vi ska bara stanna till lite snabbt och samla in information till en multi med 18 steg som jag kommer jobba med under en lång tid. Med hjälp av den här bron som man kan rulla vid Göta kanal här så ska man ta fram lite information. Man ska räkna lite. Men nog om det. Idag ska vi i alla fall ge oss ut på fisketur. Vi ska logga efter en DT som jag behöver, som man behöver fiska ner, och sen en annan DT som jag behöver i februari. Så 2 DT som jag behöver i februari. Och sen ska vi leta reda på en annan multi som vi har löst. Och det är för att vi behöver dem till olika challenge. Ja, nu skiter vi här. Nu åker vi vidare. Kom så åker vi. Då har vi kommit fram till nästa cache för dagen. Det här är en myst som har svårighetsgrad 5 och terräng 2. Och det är ju ett behov jag behöver till en challenge där man ska logga alla DTs i februari månad. Därför passar det yppligt att ta den här idag. Och Harry är supersnabb som vanligt och bara är framme vid cachen under den här fina granen. Hittar du något? Ja. Det är snyggt. Ska du ha en penna också? Där har jag en. Det var inte när jag loggar på den här. Nej, det var en svår sak. Det här var ju en D5. Så att hon sa precis att det var inte så många som hade loggat den här. Men som sagt, det är en svår cache. Man får jobba länge med sådana när det är så här D5. Vi ska fortsätta in på den här vägen och logga en challenge. I den här skogen har vi varit tidigare och loggat till challenge cache. Och nu tillbaka där vi en gång var. Det brukar vara så att man kommer tillbaka till ställen man har varit vid. För vår del så brukar vi spara cacher för att liksom få dem på de dagarna när vi liksom har ett behov för att passa en challenge cache. Så där var den nedsparad. Och vi tar oss in i bilen och åker vidare. Kommer du? Hon är på väg. Nu har vi parkerat bilen och begett oss in i skogen mot en challenge cache där man ska logga 300 event. Det är många event. Jag tror jag klarar den, men Karis tror jag bara har loggat 255 event, så det är en bit kvar för henne. Men vi kämpar på, så den kommer nog klara under det här året. Det här är en svår, den har svårighetsgrad 5 och terräng 4. Jag tror vi kommer få behöva fiska ner den. Jag vill bara fråga vart vi ska någonstans. Det var inte långt kvar. 28 meter kvar. Jag ser inget. Om det vart jag snurrar och snurrar runt. Oh, 1 meter kvar, men jag ser liksom inget. Vi har lyckats lokalisera gömman långt där uppe. Så vi får ta fram vårt helt nya fiskespö. Det har inte ni sett förut. Där, kolla, vilken grej. 11 meter högt kan man fiska med den här. Oj. Vi ska se om vi kan få ner den här. Nu är jag vid den. Till slut kommer ner och vi kan skriva in oss. Då det här är en challenge som bara en av oss klarar, så kommer jag få tvungen att spara ner det här liksom i ett dokument så jag kan följa upp vår utveckling. Hon hade bara 50 event kvar, så det är snart avklarat. Nu glömde jag bort vad det är för datum idag. Snyggt, då var den klar. Det här var också en DT som jag behövde i februari. 5-4, det är inte helt vanligt. Så det var skönt att bli klar med den. Ska vi bara se om vi kan få upp den på samma plats som den satt på då. Då kliver vi ur bilen och beger oss till dagens sista cache. En multi. Vi har löst första steget för några dagar sedan och nu är vi vid slutet. Där inne i skylten hänger den. Ja! Det är snyggt. Det är skönt när man lyckas plocka av vissa saker som man behöver till olika challenge cacher. Det vart ju en multi. Då kan vi bocka den här dagen i kalendern.
Vart det 2 stycken DT-matriser som vi behöver till olika DT-matriser. Bland annat vi behöver 25 stycken av varje DT. Och sen var det 2 stycken DT som vi behöver i februari. Hon är klar där borta nu och ska återställa cashen. Och jag tackar så mycket för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera snälla. Och ge mig en tumme upp och en kommentar. Och gå in och följ oss på Instagram. Geovloggen och Karis Geocaching. Hej då!